För att komma igång med Mobilt BankID behöver du en dator, ditt inloggningskort och kortläsare med sladd och en mobil eller en surfplatta. Så här gör du för att beställa. Börja med att ladda ner BankIDs app till din mobil. Gå in på App Store eller Google Play för att hämta appen. För att beställa ditt mobila bank-ID loggar du in i internetbanken med ditt inloggningskort och kortläsaren ansluten med sladd. Här klickar du på Mobil och BankID. För att komma vidare klickar du här. Sedan går du in på Beställ Mobilt bank-ID. Godkänn villkoren och klicka på Utför. Skriv under med din kortläsare. För att komma vidare, klicka på Hämta QR-kod. Öppna BankID-appen på din mobil och gå in under Inställningar, Hämta nytt BankID och läs av QR-koden på skärmen med din mobil och följ instruktionerna. Välj nu en egen kod på minst sex siffror. Det är den koden som du kommer att ange varje gång du använder ditt mobila BankID. Nu är det klart och du kan använda ditt mobila BankID för att logga in i Handelsbankens Internettjänst och mobilapp. Med vissa mobiler kan du också logga in med ditt fingeravtryck genom att aktivera en touchfunktion under Inställningar i BankID-appen. Du kan även använda ditt mobila BankID för att till exempel skicka pengar med Swish, anmäla vård av sjukt barn till Försäkringskassan eller deklarera hos Skatteverket. Lycka till!